därmed avslutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, på interpellation 804 av Runar Filper, Sverigedemokraterna, svenskt kustfiske. Ordet går först till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Runar Filper har frågat tidigare landsbygdsministern om hur hon ser på möjligheten att föreslå ett förbud mot trålning med fartyg större än 12 meter långa inom svensk ekonomisk zon, det vill säga 12 nautiska mil, för att på så sätt gynna det småskaliga traditionella kustfisket. Arbetet inom regeringen är så fördelat att det är jag som ska svara på frågan. Regeringens övergripande inställning det är att arbeta för ett hållbart fiske och för mer hållbara fiskemetoder och redskap samtidigt som vi genomför åtgärder för att förbättra havsmiljön. Likt tidigare landsbygdsministern informerat om vill jag understryka att en rad åtgärder har vidtagits och pågår då det småskaliga och kustnära fiskets konkurrenskraft är en viktig fråga för mig och regeringen. Fru talman, det är Havs- och vattenmyndigheten som har regeringens uppdrag för bevarande, restaurering och hållbart nyttjande av sjöar, vattendrag, hav och fiskeresurserna. Sverige, genom Havs- och vattenmyndigheten, genomför kontinuerligt datainsamling avseende fiskebestånden genom årliga övervakningsprogram. Tyvärr, fru talman, finns nedåtgående trender för strömmingen i centrala Östersjön. Orsakerna till de nedåtgående trenderna är dock inte entydiga eftersom det är många faktorer utöver fisket som kan påverka sillen eller strömmingen. Tillräckliga vetenskapliga underlag som möjliggör orsakssamband är en förutsättning för att bedöma vilka åtgärder som är rätt för att vidta för bevarande och förvaltning av fiskebestånden. Regeringen har därför uppdragit till Havs- och vattenmyndigheten att utreda hur fiskeregleringarna kan utvecklas för att skydda kustlekande bestånd av sill i norra egentliga Östersjön. Uppdraget ska redovisas till regeringen senast den 31 mars 2022. Jag följer arbetet med att förbättra miljösituationen och kunskapen om fiskebestånden i Östersjön kontinuerligt. För mig och regeringen är det viktigt att även i framtiden finns förutsättningar för ett småskaligt kustnära fiske och en konkurrenskraftig fiskenäring som levererar och bereder fiskeprodukter i hela vårt land. Tack. Tack för det. Får anmäla att Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna, anmält sig till denna interpellationsdebatt. Ordet går nu till interpellanten Runar Filper, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman, och tack för svaret på frågorna, Ibrahim Baylan. Det svenska kustfisket står idag inför stora bekymmer. Det mesta av fisken fiskas storskaligt av internationella fartyg som sedan mal ner fisken till fiskmjöl, ett boskap och fiskfoder. Samtidigt betes det kvarvarande fiskbestånden hårt av växande bestånd av säl och skarv. Om det småskaliga kustnära yrkes- och fritidsfisket ska kunna bestå, om näringarna i våra kustnära orter ska kunna blomstra, krävs det åtgärder som begränsar såväl det storskaliga fisket som bestånd av säl och skarv i våra vatten. Därför behöver åtgärder vidtas för att komma till rätta med dagens hot mot det småskaliga och kustnära fisket samt levnadsvillkora för företag och människor längs hela våra kuster. Om inget görs riskerar det småskaliga fisket att slå ut av industrifisket och det ökande beståndet av säl och skarv. Sistnämnda åsamkar samtidigt skada på fiskredskap och den lokala naturen och bebyggelsen. I Aftonbladet 27 juni kunde man läsa om att skandinaviska fiskares framfart i brittiska vatten hotar och utrot lunnefågeln. Det larmar Storbritanniens största miljöorganisation om. I många år har det pågått ett enormt industriellt fiske i Nordsjön. Mestadels är båtar från Danmark och några från Sverige. Lunnefågeln lever vid Nordatlanten med fisken kungstobis som primär föda. Nu larmar Storbritanniens största miljöorganisation och ministeriet om att systematiskt fiske hotar redan den utrotningshotade lunnefågeln. Och årligen tas hundratusentals ton av kungstobis ur Nordsjön och det har en påverkan på havsfåglar och annat djurliv.
Det är likartat industriellt fiske som vi ser i svenska vatten. Båtarna kommer framförallt från skandinaviska länder där Danmark sticker ut, men det är även överfiske från Sverige som hotar just lunnefågeln då. Fisket är ett så kallat industriellt fiske, vilket betyder att det inte är för mänsklig konsumtion utan för att utvinna fiskmjöl och fiskolja för jordbruksfoder och gödselmedel. Överenskommelser i EU som bevarats efter Brexit ger utländska båtar nästintill exklusiv tillgång till kungstobisfiske utanför den brittiska kusten. I och utanför Sveriges kust är det liknande bekymmer. Sill- och strömmingsbestånda i centrala Östersjön har minskat drastiskt sedan 70- och 80-talet. Industristrålare tar ut hela fiskekvoten av sill och strömming i ett mindre område. Något som slår hårt mot småskaliga yrkesfiskarna och skärgårdslivet. Det här har blivit ett stort och uppmärksammat problem utanför och i anslutning till Stockholms skärgård, inte minst. Det har inneburit stora förändringar av Östersjöns ekosystem, vars struktur och funktion nu förändrats drastiskt. Småspigg har tagit över i ytterskärgården beroende på de låga strömmingsförekomsterna längs kusten. I innerskärgården där strömmingen finns kvar, där är spiggen inte lika talrik. Om vi flyttar ut trålgränsen till 12 nautiska mil för alla trålare, då slår vi ut de småskaliga trålarna. Är regeringen beredd och på allvar se på konsekvenserna av utflyttning av trålgränsen? Hur det skulle påverka de småskaliga kustfiskarna som trålar med mindre båtar? Hur många det är och vilka storleksmässiga båtar som fortfarande skulle kunna idka småskalig trålning innanför denna utdragna gräns? Hur kommer vi till rätta med detta, om jag frågar statsrådet? Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet till Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ändå en interpellation av stort engagemang. Och jag har anmält mig till den här debatten för just det småskaliga fisket, och jag tänker hålla mig till Öresund med anledning av en debatt i våras jag hade med dåvarande landsbygdsminister Jenny Nilsson om det småskaliga fisket och husbehovsfisket. Och i slutet av den debatten så sa statsrådet följande, jag citerar: "Jag vet att detta är en näring som är viktig, inte bara för de som fiskar. Det är mycket viktigare för människor som bor i dessa orter än vad man kanske inser till den dagen den är hotad. Jag är väldigt tacksam för att vi har den här typen av diskussioner. Så fort pandemin är över hoppas jag kunna resa igen. Ett av de mål jag har är att exempelvis kunna besöka den här delen av Sverige." Och vi talade då om Västra Skåne. Så min fråga till statsrådet Ibrahim Baylan är om han också avser att ta den upp den kastade handsken från partikollegan Jenny Nilsson och ta sig tid att komma ner till Västra Skåne och titta på kulturhistoriska värden och hur husbehovsfisket fungerar i vardagen. En fråga som i mångt liknar debatten vi tidigare hörde om ålfisket faktiskt. Min andra fråga är om statsrådet och regeringen har för avsikt att ta till sig den information som det förra statsrådet Jenny Nilsson i samband med debatten omnämnde som ny fakta för henne, vilket jag kommer in på. Frågan rör Öresund och det pärlband och fiskehamnar som funnits där sedan stenåldern. Det finns en tradition som kopplar till dagens samhälle. Det småskaliga kustfisket har varit en naturlig och viktig del av Västra Skåne. Yrken och företag har uppkommit kring fisket, till exempel båtbyggande. Och i dagens samhälle så kopplar detta självklart till besöksnäring, turism, restaurang och kafé, glass och annan verksamhet som hör ihop med livet i hamnen och fiskarna som sköter båtarna och fångsterna som diskuteras livligt kring bryggorna. Fiskarna är en viktig del av hamnarnas att de hålls levande. Ingenstans i Havs- och vattenmyndighetens underlag, de som regeringen har ett uppdrag med, vill man ta upp husbehovsfisket, utan man vill totalförbjuda det. Och det kopplar då samman med att man hänvisar till tumlarna som sägs vara anledning till förbudet. Med det fokuset så ställer jag mig och många andra också frågan: hur har myndigheten resonerat? Beståndet tumlare har ökat från 2015 till 2020 och gått från begreppet hotad till livskraftigt bestånd. Det, fru talman, det innebär att samtidigt som fiske har bedrivits så har beståndet av tumlare ökat. Och källan till detta är Artdatabankens rödlista. Tumlarbeståndet minskar alltså inte utan ökar i symbios med fisket som pågår. Och det anser jag vara en väsentlig del att redovisa från myndigheten till regeringen när man föreslår ett förbud.
Jag vill också lyfta att jag anser att uppdrag från regering till myndigheter och länsstyrelser borde vara att kombinera olika intressen på bästa sätt med varandra, inte att lägga en död hand över det som fungerar. När det gäller just Öresund finns det stora delar av året en väldigt hög koncentration av tumlare norr om Kullen som sticker ut från Skånes västra hörn. Det gäller det område som enligt sjökortet ligger utanför 20-meterskurvan som det heter. Man skulle helt enkelt kunna freda det området. Det finns alltså lösningar på den här tumlarfrågan och fiskefrågan. Därför återkommer jag då till frågan om Jenny Nilsson som hon hade som vi tog upp i våras när vi diskuterade och debatterade om ny kunskap som regeringen då inte hade och som hon tog med sig. Och jag vill också veta om statsrådet är villigt att komma och titta på detta i Skåne. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack fru talman. Ja, på själva grundfrågan för denna interpellation, nämligen hur vi ser på möjligheten att föreslå ett förbud mot trålning med fartyg större än 12 meter långa inom svensk ekonomisk zon. Och på det sättet då gynna det småskaliga traditionella kustfisket. Det är ju så, fru talman, att möjligheter, för det, vi fick ju höra lite grann från Runar Filper om det som pågår i Nordsjön och de möjligheter som finns. Och då är det ju så, bara för att understryka fakta, en medlemsstat, fru talman, får ju vidta så kallade icke-diskriminerande åtgärder för bevarande och förvaltning av fiskbestånden och för att bibehålla eller förbättra bevarandestatusen för de marina ekosystemen inom en gräns på 12 nautiska mil från dess baslinje. Det framgår ju då av artikel 20 i Europaparlamentets och rådets förordning som är då från december 2013 om den gemensamma fiskeripolitiken. Men det förutsätter att det finns tillräckliga vetenskapliga underlag som visar att det finns orsakssamband för att kunna vidta åtgärder. Det var ju mot den bakgrunden, fru talman, som jag i mitt inledande anförande sa att idag finns ju inte den typen av vetenskapliga underlag. Betyder att det inte finns ett sådant orsakssamband? Nej, det behöver inte betyda. Det betyder att man kanske inte i tillräcklig grad har tittat på det. Men ska man vidta den typen av åtgärder så måste man ju också ha vetenskapliga fakta för att det också ska hålla. För det är väl en sak vad man själv vill och man kan misstänka, men man måste ju också visa på att det är så. Sen är ju frågan komplicerad, precis som när vi diskuterade ålen, att det är ju inte bara en orsak. Vi fick höra här, eller vi pratade tidigare om skarven, vi har diskussion om sälar. Vi har tyvärr också här en diskussion om hur vi behandlat vår havsmiljö tidigare, både vatten- och havsmiljö, som ju också tyvärr påverkar fiskebestånden. Och sen har vi själva fisket. Själva grunden för fisket, oavsett om det är kustnära eller fisket överhuvudtaget, är naturligtvis att vi kommer till rätta med bestånden, att de kan säkras och vara livskraftiga. Och mot den bakgrunden, mitt svar är ju egentligen att det är klart att jag inte utesluter åtgärder, men då måste det finnas fakta på bordet först så att man kan utgå från, alltså man kan åtgärda rätt problem och dessutom kan att det också juridiskt sedermera håller den typen av åtgärder. Ann-Charlotte Hammar Jonsson hade ett antal frågor, men låt mig bara kort säga att det är klart att vi tar ju ständigt emot ny information och det är klart att det också i sig påverkar såväl myndighetsuppdrag som regeringsbeslut eller för den delen de förslag som vi lägger till riksdagen när det handlar om både budgetbeslut men naturligtvis också lagförändringar. Och i detta ska jag säga, inte bara på detta område, men det tror jag också ledamoten är väl medveten om, att nästan alltid är det så att det finns motstridiga intressen som man måste försöka balansera och hitta en väg framåt så att vi kan både i det här fallet då både se till att vi har en stark population av om det är tumlare, strömming och så vidare, och att det ställs ju också mot andra intressen. Ta till exempel den diskussion som vi just nu har om havsbaserad vindkraft, som ju ofta ställs både när det gäller mot tumlare, mot möjlighet att kunna fiska och så vidare. Så att för oss handlar det alltid om att se till att ständigt med ny information göra nya bedömningar och lägga fram förslag som är balanserade. Tack fru talman.
Tack för det. Då går ordet till interpellanten Runar Filper, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman, och tack för svaren, Ibrahim Baylan. Som vi hörde i den tidigare debatten om ålfisket så berör skarvbeståndet även denna debatt. Beståndet behöver minskas kraftigt. Skarven som i Sverige utgör en ansenligt stor population med många häckande par påverkar fiskbeståndet negativt. Skapar sanitär olägenhet för friluftslivet och reducerar skog och natur där fåglar är häcker. Därför vore en allmän jakttid här på skarv bra från såväl förvaltningssynpunkt som naturvårdande perspektiv. Vi vill se åtgärder mot allvarlig skada på fiske, fiskeredskap och växtlighet. Skarvens hot mot fiskbestånd som är rödlistade eller extra betydelsefulla för ekosystemet måste hållas efter. Skarvkolonier som bildas ska reduceras inom och i närheten av fredningsområden för fisk samt i närheten av bostadshus. Att kolonier lever på platser där det orsakar minst skada och olägenhet. Det skulle minska konflikterna. Vi vill underlätta för fleråriga tillstånd gällande skyddsjakt samt användande av andra jakt- och skrämselmetoder som komplement till den jakt med skjutvapen som bedrivs. Här vill vi förorda en prickning av ägg och oljering som andra effektiva metoder som skulle kunna reducera skarvförekomsten. De senaste åren har även antalet säler ute med kustlinjen ökat, vilket innebär allvarliga problem för kustfisket. Regeringen har beslutat om att licensjakt på gråsäl möjliggörs nu, vilket är bra. En sån jakt bör också omfatta knubbsäl och vikare som åsamkar liknande skador på fångster och fångstredskap i andra delar av kustbandet. Licensjakt som utformas på liknande sätt som dagens regionala skyddsjakt skulle inte hota sälbeståndet. Däremot skulle licensjakt på säl kunna vara ett sätt att minska konflikterna med säler och fiskenäringar som känner av ökade skador på fiskeredskap och fångster. Idag är det enbart tillåtet att skjuta säl vid skyddsjakt vad gäller knubbsäl och vikare. Dels krävs ett tillstånd som kostar pengar och kännedom om vart den får skjutas, för ett ganska komplicerat regelverk. Därtill är båtinnehavet måste, och det tunga djuret vars kött och skinn inte får säljas måste omhändertas. För att öka incitamenten och överhuvudtaget kunna nå upp till de kvoter som tilldelas vid skyddsjakt behöver en ersättning införas till säljägare för att fler ska kunna tänka sig att göra en insats med att fylla den tilldelade kvoten för skyddsjakt. På liknande sätt skulle ersättningen kunna utgå vid den licensjakt på gråsäl som nu möjliggörs av regeringen. Därmed skulle också risken för tjuvjakt och skadeskjutna djur minsk. Sälforskaren S.G. Lundryd, som jag tidigare har hänvisat till vid SLUs anläggning vid havsfiskelaboratoriet i Lysekil, föreslog för 4 år sedan, läste jag, skottpengar på säl som enda lösningen på sälarnas stora tillväxt. I en artikel i GT uttalar sig samma forskare om att behovet av licensjakt är ännu större i Skagerrak, då den stora ökningen av knubbsäl är ett allvarligt hot mot torskbeståndet där. Och vad tänker statsrådet om debatten att införa licensjakt på de två andra sälarterna, knubbsäl på västkusten och vikaren som lever i Bottenhavet, Bottniska viken? Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman, och tack för svaret, statsrådet. Angående då svenskt kustfiske och kustnära fiske och husbehovsfiske så är det ju angeläget för de här fiskelägena i Öresund, som jag sa i mitt förra inlägg, att de kan finnas kvar och ha livlig aktivitet. Och det är olyckligt att det framkommit i svaren att Havs- och vattenmyndigheten och länsstyrelsen att de då inte har rapporterat till regeringen att tumlarbeståndet har ökat samtidigt som man fiskar. I vårats talade då tidigare statsråd Jenny Nilsson om transparens från länsstyrelsen och samråd. Och då ska det också säga att sådant hade inte skett då innan sommaren. Och jag skulle vilja veta hur det har, vad som har hänt med den frågan sedan dess. Såväl Båstad kommun som Höganäs kommun har skrivit i frågan. Det har även Mölle hamnförening, Kulens fiskareförening, Sveriges kust- och insjöfiskares organisation, Höganäs båtsällskap, Nyhamns läges hamn, Arils hamn, Böckebäcks hamn, Svanhals hamn, Torekovs hamn, Kattviks hamn, Båstads hamn, Norrebro hamn, Burensviks hamnförening,
Ramsjöstrands hamn, Gamlebro hamn, Ölöv, Magnarps hamn, Nyhamns såg och båtbyggeri, pensionat och strandgården och byakrogen, Café Möle, ett antal byalag och ett 15-tal husbehovsfiskare har gjort och engagerat sig så som de ska och behöver i den här frågan, med den oro man besitter kring vad den här beslutet tar vägen från Havsmyndigheten. Det är en angelägen fråga man har kunnat att man kan kunna fortsätta fiska. Och statsrådet talar om att man måste ha en balans. Svar ja, men det finns ju svar på detta. Och det finns exempel som har lämnade och hur man kan lösa uppgiften. Och det är ju så att tumlarna ökar. Det måste med i den här diskussionen så att man kan behålla det husbehovsnära fisket. Och jag hoppas att regeringen tar det med sig. Tack för det. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack fru talman. Låt mig börja den sista änden. Det är klart att regeringen gör det både utifrån den information som kommer. Det engagemang som inte minst framkom nu när Ann-Charlotte Hammar Johnsson läste upp hur många som stod bakom detta. Men som jag också sa tidigare, det är ju ofta så att med ny information så behöver man också titta över frågorna ordentligt och se till att det blir i så fall en bra balans. Fru talman, Charlotte Hammar Johnsson frågade mig dessutom i förra inlägget som jag inte hann svara på om min ambition när förhoppningsvis ska vi säga. Vi har väl alla stort hopp om att vi håller med hjälp av den här vaccineringskampanjen på att komma till ett nytt stadium när det gäller möjligheterna att både kunna röra sig i landet och resa också i vår roll som förtroendevalda eller statsråd. Och det är klart att så fort det är praktiskt möjligt så med all, ja, det kanske kan låta konstigt, en innovationsansvarig minister säger att jag börjar bli aningen less på skärmen. Fantastisk teknik, men det finns ju inget som slår den typen av besök och att träffa människor live på det sättet. Så det är klart att jag ser fram emot förhoppningsvis att det här som har varit så svårt under pandemin nu kan vara möjligt, nämligen att kunna resa ut i landet och ta del både av engagemang och berättelser men också förslag från människor som jobbar med detta till vardags eller har det som en del av sin fritid. Fru talman, när det gäller sen frågan från Runar Filper om vilka ytterligare åtgärder. Jag tycker med de åtgärder som regeringen redan har vidtagit, både när det gäller skarven som vi pratade om tidigare, inte minst när det gäller ålfisket, det vill säga att det finns möjlighet och en hel del länsstyrelser använder sig av den möjligheten till skyddsjakt och att vi dessutom i maj i år införde möjligheten för enskild under vissa förutsättningar att kunna jaga skarv just i akt och mening att komma åt en del av de här problemen som också Runar Filper pekar på. Det visar ju, och därmed, och den skyddsjakt som på säl som också ledamoten pekar på. Vi har visat att vi har en pragmatisk inställning för att just hitta den här balansen som jag pratade om tidigare. Det innebär dessutom i sammanhanget är klart att jag inte utesluter ytterligare åtgärder om det visar sig att en del av de åtgärder man vidtagit för att åstadkomma ett visst syfte inte fungerar, då måste man rimligtvis också titta över andra åtgärder och addera på det så att man kommer i mål med det man vill åstadkomma. I det här fallet handlar det om det kustnära fisket. Tidigare handlar det om ålfisket och det är klart att här tror jag vi är i grund och botten helt överens om att vi ska vidta åtgärder både för att kunna komma tillbaks till den goda traditionen med ålfisket och i det här fallet att stärka fiskebestånden så att vi också kan ha den här typen av fiske oavsett om det är professionellt eller för husbehov som vi hörde tidigare. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Runar Filper, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman. Och tack för det, Ibrahim Baylan. Ja, det här är ett viktigt ämne, vilket också ministern belyser. Ska vi kunna rädda det svenska traditionella småskaliga kustfisket behövs en rad olika initiativ utredes och sjösättes av regeringen, precis som vi har pratat om här. Utred konsekvenserna för det kustnära fisket av att flytta ut trålgränsen till 12 nautiska mil för större fartyg. Det är jätteviktigt. Inled en dialog med Finland respektive Danmark om att flytta ut trålgränsen till 12 nautiska mil för större fartyg. Underlätt för fleråriga tillstånd gällande skyddsjakt på skarv.
underlätta användandet av andra jakt- och skrämselmetoder som komplement till den jakt med skjutvapen som bedrivs, som oljering och prickning av ägg. Det här med skjutvapen, det är inte tillräckligt, för skjuter man in i kolonin så flyr flocken fältet, och det är ganska svårt att jaga skarv på det här viset. Inför licensjakt på knubbsäl och vikare, vilket också forskare har bett om att så måste ske. Inför ersättning för sälavskjutning, det som förr i tiden kallades skottpengar. Det är också någonting som har förordats av forskare, för att det är det enda sättet för att komma till rätta med den kraftiga tillväxt som ändå är. Och jag hoppas att ministern är beredd att på allvar se på eller verkställa dessa nödvändiga åtgärder för att stärka det svenska kustfisket. Och därmed tackar jag för debatten. Trevligt. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Låt mig också börja med att tacka både interpellanten och Ann-Charlotte Hammar Johnsson för de inlägg som gjorts i en viktig fråga. Det är ju så att jag tror att vi, och här tror jag inte det finns något partiskiljande, målet måste ju vara att få tillbaks starka fiskebestånd så att vi också kan, både av kulturella skäl, av näringspolitiska skäl, besöksnäringsskäl, kunna få ha ett livskraftigt, en livskraftig fiskeverksamhet. Här är ett antal åtgärder som behöver göras. En del av det har vi redan vidtagit. Annat måste vi ha vetenskapliga bevis för att kunna också sen komma vidare. Och som sagt, jag är inte den som brukar börja med att utesluta åtgärder. Jag måste också säga att jag brukar dessutom själv vara försiktig och säga att det finns bara en enda väg framåt. Så kan det ibland vara, men det är det sällan. Utan ofta finns det ett antal samverkande faktorer som kan hjälpa till i en fråga och hitta den där balansen som jag pratade om tidigare. Vi jobbar med detta och kommer att fortsätta göra det. Och jag räknar med att också ledamöternas engagemang i frågan kommer att fortsätta, så att vi lär väl både ses och höras i den frågan, antingen på utskott eller i denna kammare. Tack, fru talman. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 804 av Runar Filper, Sverigedemokraterna, svenskt kustfiske, därmed avslutad.